Hej och hjärtligt välkomna till Täljehallen. Ja, det regnar och är lite ruggigt utomhus, men här inne är det riktigt varmt och härligt. Det är dags för den första matchen i SM-finalserien i bäst av 7 matcher mellan hemmalaget som presenteras just nu, Södertälje, och gästande Norrköping. Och det är faktiskt de två lagen som var bäst i grundserien. Södertälje vann ju den och Norrköping var tvåa, och nu möts de i en SM-finalserie. Som vi har sett fram emot slutspelsbasketen här i Basket Sverige. Det var 2 år sedan senast, och nu ser vi att Södertälje och Norrköping som har mött varandra 4 gånger under grundspelsomgången, där vi har 4 bortasegrar. Och så här har det sett ut. Södertälje slog Umeå enkelt. Sen var det dags för Jämtland som blev en riktigt, riktigt tuff. Gick till 7 matcher. Och sen Norrköping, enkelt också i kvartsfinalserien, betydligt tuffare, men Norrköping vann borta mot Nässjö i match 6. Nu är det alltså finalserien, Södertälje-Norrköping i bäst av 7 matcher. Hemmalaget då ställer upp utan skador, utan sjukdomar. Och så här ser hemmalaget ut. Och där tittar vi lite på en X-factor, en som inte kanske är den absolut mest man tror som är matchvinnare, men som har klivit fram mycket. Samuel Berkelund. Ja, Samuel Berkelund som kanske överraskande har varit väldigt togivande senaste matchen här i semifinalspelet. Kanske direkt avgörande för Södertälje. Vi får se vad han gör här idag under finalspelet. Och coach Ludvig Degenäs som vill att Södertälje ska kontrollera matchtempot i den här matchen. Förhoppningsvis en matchbild där Södertälje dominerar tempot. För det är viktigt för oss under hela året. Där vi tar hand om bollen och exekutar offensivt. Sen måste vi ta hand om deras 4 amerikaner. Larrier, Stokes, Carr, Flack. 4 väldigt kompetenta spelare som vi måste ha extra koll på. Men vi får inte glömma bort Tim, tycker jag. Tim Kyberg kanske är deras hjärta i laget som vi också måste ha koll på. Så att ett lag med många olika hot. Ditt motdrag mot att Norrköping vill driva upp tempot och spela snabbt? Nej, men vi tycker ju om att ha tålamod i anfall. Vi tycker om att spela 24 sekunder och vi tycker om att sätta bollen nära korgen. Så att det är viktigt för oss att få bollen nära korgen så att vi inte åker på några långa returer så att de kan breaka på oss. Och gästerna från Norrköping, heller inga problem med sjukdomar eller skador. Och deras X-factor, det är Felix Theriens. Ja, hemvändaren Felix Theriens som kanske är lite mer van att ha stort ansvar från sina år i Nässjö. Han har ju visat fint skytte och stort självförtroende då han har briljerat under semifinalspelet. Och coach Mikko Rippinen som blev utsedd till årets coach ska då försöka leda dem i den här första av 7 semifinaler eller 7 finalmatcher. Nej, men vi vill gärna försöka få dem att spela lite snabbare än vad de själva vill. Sen måste vi själva ta varenda chans vi kan att springa snabbt upp med bollen och leta efter tidiga avslut. Men jag tycker också att returtagningen gör en stor skillnad där. Får man bra, tydliga defensiva returer så kan man vända spelet snabbare också. Nu är en djupare rotation i spelmaterialet på bänken. Hur tänker du kring det? Det är något man måste utnyttja såklart, och det är ingenting som händer i en match, utan man måste börja match 1 för att sen kunna få en fördel av det senare. Men när man har kommit så här långt så går man runt på 6-7 spelare som Södertälje gör. Det räcker ändå. Jag ser ingen enorm fördel där förutom att vi kanske kan ha lite olika spelare som är heta för dagen. Du har ju mötts 4 gånger i grundserien. Alla bortasegrar. Hur tänker du då inför den här som är på bortaplan? Ja, men det är något vi har pratat om när de har hemmaplansfördel fast vi har vunnit här 2 gånger. Det är en sak vi tar med oss och som ger oss självförtroende. Men det är också skillnad att vinna här i en final och vinna här i grundserien. Ja, där har ni förutsättningarna, och på tal om utmärkelser så har vi årets domare mitten här, Ape Kalpakas. Han har med sig Rickard Eriksson och Davor Godelli. Och det är alldeles strax dags alltså för uppkast i den första i bäst av 7 i SM-finalserien mellan gästande Norrköping och hemmalaget Södertälje. Och Södertälje som har mängder av SM-guld. På här sidan har man spelat 18 SM-finaler. Man har vunnit 12 SM-guld och det senaste vann man 2019 mot Borås. Norrköping har ju också ett gäng SM-guld. Man hette ju, klubben startades 1963, hette då Hageby. Och vann då SM-guldet första gången 1980. Sen som Norrköping Dolphins så vann man 98, 2010, 2012 och 2018.
Så att det är två lag som har tradition av att ha vunnit SM-guld. Intressant är ju att Mikko Rippinen har vunnit två av de här gulden som spelare och ett som assisterande coach. Nu får han chans att vinna som huvudtränare. Och Ludvig Degenäs, där ser ni Mikko Rippinen. Ludvig Degenäs vann ju som head coach 2019. Så att det finns rutinen, och det är värt mycket i de här sammanhangen. Man vet vad det handlar om att spela de här do or die-matcherna. Och den förväntning och den spänning som spelarna känner, det är ju det här man tränar för och spelar för hela säsongen för att kunna vara med och spela om den bästa av titlar. Och där ser vi årets försvarare, Adam Ramstedt. Och den kampen kan vi nog räkna ut innan, Särkan. Ramstedt mot Viktor Gaddefors. Det kommer att bli otroligt intressant. Och Viktor Gaddefors kanske är den bästa offensiva spelaren vi har från i år. Samtidigt som vi har Adam Ramstedt, årets försvarare. Och de två kommer ju garanterat att ställas mot varandra ikväll. Lite två olika personligheter också. Ja, absolut. Adam Ramstedt kanske... Viktor Gaddefors har ett stort, stort självförtroende hela tiden. Det spelar ingen roll hur många gånger han blir blockad, stoppad eller vad det nu är. Han kommer att gå på korgen och mata på som vanligt. Adam Ramstedt, lite mer tillbakadragen kanske. Hoppas att han är aggressiv ikväll också, så får vi se en intressant matchup. Och där är det. Norrköping startar med Tim Skyberg, Adam Ramstedt, Terry Larrier, Camus Stokes och Philip Carr. Södertälje, Martin Palmblad, Viktor Gaddefors, Parks, Anton Gaddefors och Radosavljevic. Och det är Norrköping, Stokes upp till Carr, lämnar över till Skyberg. Carr postar upp, mismatch under korgen. Carr mycket, mycket större än Parks, men lyckas ändå inte få gira retur och ta Anton Gaddefors. Intressant att se att Södertälje börjar med man-man-försvar. De började ju faktiskt med zonförsvar under hela semifinalspelet mot Jämtland. Här börjar de annorlunda. Första skottet, Viktor Gaddefors missar, plockar upp sin egen retur. Där har vi kampen mot Ramstedt. Ska han backa in Ramstedt här nu? Och Ramstedt. Ja, den kampen får vi säga att Ramstedt vinner. Vi får ju säga 1-0 till Ramstedt då, men vi kommer se det många gånger fler ikväll. Tim Skyberg mot Palmblad lämnar över till Ramstedt. Stokes är ju en bra trepoängsskytt. Väljer att spela in det till Ramstedt. Kommer trepoängsskyttet igång nu när Carr missar. Och returen hamnar hos Södertälje. Trevin Parks mot Camon Stokes. Och den kampen blir också intressant. Två snabba, duktiga skyttar. Bra penetrera. Radosavljevic, Martin Palmblad. In på korgen. Och första poängen då till Viktor Gaddefors som gör en putback på Palmblads attack. Carr. Skyberg mot Viktor Gaddefors. Oh! Vi ser att Södertälje bytte på screenen där och Tim utnyttjade sin fart mot Viktor Gaddefors. Det är viktigt att vara aggressiv mot Viktor och också försöka ställa honom i fallproblem. Radosavljevic. Väljer att spela till Gaddefors. Nu är det byte. Gaddefors har istället Larrier på sig. Ramstedt petar ner den till Carr. Skyberg vänder spelet. Och det är ju så, Borås vill ju driva upp tempot snabbt från försvar till anfall. Lång trea utifrån Carr! Det här är ju lite av Norrköpings signum, precis som du säger Björn. De vill driva upp spelet snabbt, komma upp. Skjuter när de får lägen. Till skillnad från Södertälje så spelar mer metodiskt och kanske rent av långsam basket och vet exakt vad de söker. Ja. Ja, Södertälje är ju duktiga att skjuta. Och där ser vi skottet ifrån. Det är Terry Larrier som skjuter den långt utifrån. Är ju också en stor spelare som Carr. Både Larrier och Carr gillar ju att ta den på kunden och skjuta. Och gör det bra också. Anton Gaddefors missar den trepoängaren. Stokes plockar ner i turen. Ramstedt, Skyberg tvekar inte. Lossar skottet också. Så där ja! Norrköping, 2-3 på raken. Ja, det här är ju precis det tempot Norrköping vill ha. Och vi får se om Södertälje får någon bukt på det. Parks mot Stokes, Radosavljevic. Ja, run and gun brukar man säga. Spring, skjuter. Tim Skyberg. En trepoängare och 5 poäng så här långt ifrån Skyberg.
som du har bra koll på. Du har spelat med honom. Ja, absolut. Jag har spelat med Tim, jag känner honom väldigt bra. Han är ju en energispelare och kanske inte har skjutit så jättebra under slutspelsgång, så de här två skotten är ju bra för hans självförtroende. Där får han tufft emot sen när Viktor Gaddefors går upp. Han får en liten smäll av armbågen också, så Skyberg vart lite sur där på Gaddefors direkt efter han la i poängen. Ja, där hade vi omvända roller. Den här gången fick Gaddefors ta Skyberg under korgen istället och med samma resultat. Bra försvar av Södertälje, stoppar Larrier. Och så Viktor Gaddefors hela vägen på korgen. Ja, det är inte så att Södertälje inte kan spela snabb transition, snabb från försvar till anfall. De kan också springa golvet om det behövs. Stokes till Skyberg. Stokes tillbaka mot Park. Stokes med tre poängare. Ah, så när går det ni. Men då har vi väl en foul på. Är det Skyberg som åker på den eller Stokes? Tim Skyberg. Ja, andra foulen på Skyberg. Och då får vi se Terens då som kommer in. Terens som snittar över 25 minuter per match här i slutspelet. Och som du sa där i början, en X-factor. Startar inte, men är ju också en energispelare. Det är en spelare som kommer från bänken men snittar 25 minuter per match under slutspelet. Så självklart har han en betydlig roll för Norrköping. Och sen snabb och fysisk spelare, bra skytte. Vad var offensiv foul? Det är Viktor Gaddefors som plockar upp den första. Ja, be lite om ursäkt till brorsan. Larrier mot Anton Gaddefors, kommer Radosajevic och så byter de på skrinen. Larrier är sugen att skjuta, vill skjuta, ta skottet, lite väl pressat kanske. Viktor Gaddefors plockar ner den, sätter själv fart. Spelar tillbaka till Parks, tvekar skottet. Radosavljevic. Ja, har bra position där han får Terry Larrier på ryggen. Jag har ju sett ett ganska tydligt mönster att Södertälje letar ganska mycket inside och skott nära korgen. Mycket snyggt brytet av Viktor Gaddefors. Får den då i... Stokes skäl den rätt ur händerna. Vilken passning upp till Larrier. Och där Anton Gaddefors. Ja, det är lite det där, Särkan. Ska man faula så gör det riktigt. Ja, precis. Utan att det blir en osportslig faul. Det här egentligen var det väl ingenting fult som vi ser. Det är en tuff, hård foul. Helt korrekt. En bra foul med andra ord. Man ser ju lite där också. Gaddefors och Radosajevic har ju kilon. De är ju tyngre än vad både Carr och Larrier är. Och det kan vara avgörande just i de här kamperna under korgen. När det handlar om att trycka liksom, och hitta massan och få undan den andra. Ja, verkligen. Jag skulle vilja säga att Norrköping kanske har längden. Men som du säger, Södertälje har kilona. Och sen är ju Södertälje vill ju ta, de letar ju upp den kampen medan Norrköping kanske hellre backar av och skjuter skotten. På tal om fysiska spelare, här kommer Tyler Fleck som gillar att ta kampen under korgarna. Gissar att han får ta över försvaret på Gaddefors. Tyler Fleck också en där har vi lite mer kilon i Norrköping och framförallt en tuff spelare. Ja, han plockar direkt upp Gaddefors. Parks. Nu ska han ta trean. Viktor Gaddefors. Terens. Full fart upp i anfall. Hittar Carr från trepoängaren. Och där är han ju säker. Philip Carr. Och Södertälje tar en timeout. Ska vi höra vad Ludvig Degenäs har att säga till spelarna nu då i den första timeouten för den här matchen. Hey, guys, I told you that 3-point gonna happen to us. We say put the ball, why I call L down? L down is the inside ball, right? Yeah, yeah, yeah. We need to get the ball in there. Hey, passion, guys, passion. Offensively. Let's give right away, Larry. Okay, yes, but then we cannot turn the ball over and be like that. Step in here and we gotta look for it. You gotta catch it. Okay, listen, next play, motion pass. Dino receive. Tip,
pin down here. We dropped the ball inside to Victor against Adam. Lasse come up here, and we have the spacing out of that thing. Moshe pass. Hey, be ready for shirt. Okay, shirt. Victor, tip, Lasse down, tip pop. Big to big screen, don't switch it. And he's coming up. Hey, on offense, except for motion, you have to use the pick and roll and get rid of the ball. Right now we're dribbling, or that we just, only motion we can go with a little bit of flow. I think they're gonna come in zone, so we go horse chest, man or zone. Remember, if it is zone, at the end of the play we have Terry flashing. Pace is ours, but they have three offensive rebounds already. Okay, let's go! Ja, där har ni taktiken ifrån båda coacherna. Norrköping kommer in med en zonpress ner till en halvplanszon, som det verkar. Än ett snabbt uppspel av Norrköping, precis så som de vill ha det. Ja, mycket snack hur man skulle spela defense då mot Dino Pita, kom in för Södertälje också. Försöker hitta Radosavljevic. Ett mentalt övertag från Norrköpings sida. Ganska olikt Södertälje att göra så många misstag faktiskt. Degenäs pratade ju om också att de ville ha bollen inside och sen var beredd på. De visste om att treorna kommer, vi måste vara beredda att vara där. De ska inte få de där fria skotten i hörnen som Carr fick precis innan timeouten. Ludvig Degenäs är ju väl medveten om att Norrköping vill springa och genom att ta bollen närmare korgen och kanske avsluta närmare korgen så kommer det att hindra Norrköping från att springa på dem helt enkelt. Mismatchen där, Carr postar upp på Dino Pita och Pita åker på första faulen. Spark, nytt inkast för Norrköping. Teriens med bollen. Larrier. Skottet långt utifrån och trean sitter. Ja, de kommer att skjuta hela tiden och just nu skjuter de också väldigt bra Norrköping. Faulen där på Terens, första faulen på honom. Och det är som sagt, det är svårt med en så pass lång spelare som Terry Larrier som skjuter tre poängar och göra någonting åt det. Han är ju redan svårblockad och svårspelad där ute. Terry Larrier är ju en offensiv spelare av rang med meriter från NBA, så inte världens lättaste uppgift att stoppa honom. Samuel Berkelund, som vi pratade om som en X-factor också, kom in för Södertälje. Dino Pita missar! Ah, Pita måste lägga i dem där. Carr mot Anton Gaddefors. Carr vänder, boxar, trycker och nej. Returen ändå plockar Larrier upp. Terens, ta trean. Returen hos Anton Gaddefors. 10 poängs ledning för gästande Norrköping. Södertälje inte riktigt kom in i flytet. Parks. Väldigt av skottet själv. Ja, får lite hemmastuck på de här korgarna. Stokes. Spelar ut den till Larrier som tar trean. Terry Larrier fortsätter att skjuta bra från trepoängslinjen. Terry Larrier med 13 poäng av Norrköping, 21 poäng just nu. Får se vad Södertälje gör för att stå på honom. Ja, 3-3 från amerikanen. Radosavljevic mot Tyler Flack. Här ska väl Radosavljevic kunna... Ja, men han lägger inte i den. Sista skärpan saknas. Carr mot Anton Gaddefors. Snabb byte. Berkelund hamnar på Carr istället och det utnyttjar Philip Carr. Park lämnar till Dino Pita.
Radosavljevic kommer upp. Terens i försvaret. Pita vänder bort och en tuff passning från Dino Pita när han försöker hitta Anton Gardefors. Byt i bägge lagen. Adam Ramstedt kommer in för Norrköping. Hampus Olin. Och sen kommer Martin Palmblad tillbaka in för Södertälje. Lite en överraskande matchbild här i början måste jag säga, Björn. Jag trodde att en kombination av finalnerver, erfarenhet och hemmaplansfavör faktiskt skulle spela in för Södertäljes fördel i början. Men Norrköping har ju verkligen fått en smaksak. Vi pratade lite med spelaren innan. Tyler Fleck avslutar fint i sport. Pratade lite med spelaren innan och Södertälje var ju lite så glad att de fått en... och vila och börja på hemmaplan och tyckte att det kändes tryggt och säkert. Men just nu är det Norrköping som är det hungrigare laget. Hampus Olin missar. Sen har ju Norrköping fått vilodagar extra med tanke på att de tog Nässjö i match 6. Och Södertälje pressades hårt av Södertälje Jämtland i 7 matcher. Foul på Hampus Olin. Byter Södertälje, Victor Gardefors tillbaka in. Och Savjevic byter ut och i Norrköping är Kamau Stokes som går ut. Och Vincent Taylor kommer in istället, nummer 44. Och som ni ser, mindre än halvminuten kvar av den första perioden. Och 15 poängs ledning för Norrköping. Victor Gardefors. Anton Gardefors mot Adam Ramstedt. Victor Gardefors mot Tyler Fleck som går upp. Blir foulad och får skjuta straffkast. Södertälje snackar ihop så här. Här ser vi den. Gör ett litet hesitation steg. Lite tempoväxling. Men sen är det här med straffkasten som är inte Gardefors starkaste. Skjuter 60% ungefär från straffkastlinjen. Södertälje är ju övrigt och ett väldigt bra straffkastskotande lag som lag skjuter över 80% under slutspelet. Gardefors sätter båda viktiga poäng. Med snart bara 10 sekunder kvar. Och den första perioden var Terens. Ramstedt kommer upp och screenar. Felix Terens letar skottet. Letar Ramstedt, petar den. Och istället är det Palmblad som tappar ut den. Och det blir inte så mycket mer av den här perioden. Utan Norrköping vinner med 13 poäng. 25-12, Särkan. Ja, vad ska man säga? Det är en liten uppförsbacke för Södertälje. Men samtidigt ett lag som har otroligt mycket erfarenhet. De vet vad som gäller. Successivt arbetar sig tillbaka in i den här matchen. Finns gott om tid. Så det är fortfarande väldigt, väldigt öppet, självklart. Och det ska alltså på att det är hemma, borta, borta. Och sen är det hemma, borta, hemma. I den ordningen är det för nästa match är det även den här i Täljehallen och det är redan på måndag. Ja, vi bjuder ju på mycket mera sport i SVT. Det är hockey-VM som pågår. Och ni ser, det är rally, det är risport och sen är det väldigt, väldigt mycket hockey. Men sen på måndag så är det final nummer 2 mellan Norrköping och Södertälje. Så att ja, en hel dag med sport i SVT idag. Ja du, det är som sagt en minut ungefär på det är en och en halv minut att snacka ihop sig. Vad behöver Södertälje göra, Särkan? Södertälje behöver ju få dels stopp på Terry Larrier först och främst. De behöver hitta honom i transition. De behöver hitta samtliga skyttar i transition. Nu har Norrköping hittat sitt snabba uppspel. Sänkt sina treer. Ganska öppna treer faktiskt. Det behöver Södertälje få kontroll på. Norrköping, det vill bara fortsätta på samma spår i stort sett. Har gjort ett bra jobb i defensiven och fått matchen till det tempot där de vill ha det. Ja, båda coacherna var ju inne på snacket innan matchen att de ville få matchtempot till deras fördel. Just nu
är det Norrköping som har vunnit just den kampen om matchtempot i den första perioden. Andra perioden är på gång och det är Södertälje hemmalaget som tar in bollen. Viktor Gaddefors till Trevin Parks. Anton Gaddefors mot Carr. Får in den då till Viktor Gaddefors mot Ramstedt. Den är kampen då ska vi se. Första vann ju Ramstedt. Ja, han är ju... Han lyckas ändå lirka den under armarna på Ramstedt. Väldigt bra försvar av Ramstedt, men ännu bättre offensiv av Viktor Gaddefors i det fallet. Ja, Viktor Gaddefors försöker att snacka med domaren. Kalpakkas skulle vilja ha en foul där på Ramstedt, men nej, det vill inte Kalpakkas utdela. Bra försvar av Samuel Berkelund på Philip Carr. Parks mot Stokes. In till Anton Gaddefors, tar en trea rätt över och sådär ja! Får vi se om Södertälje får ett momentum här nu då, med två fina anfall och ett stopp. Hampus Olin till Stokes. Ramstedt rullar, men det läser Viktor Gaddefors väldigt bra. Över till Anton Gaddefors. Parks. Och var det en foul på Hampus Olin? Andra faulen på Olin. Och Olin får kliva ut och tillbaka då Skyberg. Gaddefors till Palmblad. Palmblad mot Terens. Palmblad studspass till Viktor Gaddefors. Och Södertälje 7-0 i inledningen på den andra perioden, Särkan. Ja, det här är väl ganska typiskt Södertälje. De tänker inte så mycket, kör på sitt spel. De vet vad de letar efter och till slut så hittar de hem. Skyberg missar den och vi har en foul på Viktor Gaddefors. Det är hans andra foul när han är i ryggen på Adam Ramstedt. Där ser vi Palmblads passning till Viktor Gaddefors. Vi får se vad Ludvig Degernäs väljer att göra här. Det är ganska tidigt inne på perioden. Viktor med två fouls redan. Men det verkar som att han väljer att behålla honom på planen. Stokes. Felix Terens mot Palmblad gör en fin passning och Adam Ramstedt svarar med en dunk på det Viktor Gaddefors gjorde alldeles nyss. Anton Gaddefors. Viktor lägger sig långt ner. Nu blir det en mot Carr. En liten step back och han tar sin egen retur. Spela ut den till Viktor Gaddefors. Andra försöket från trepoängslinjen där. Samuel Berkelund plockar upp returen. Lämna till Stokes. Stokes mot Skyberg. Stokes är ju snabb. Ja. Så när får Parks in den trepoängaren. Stokes då mot Anton Gaddefors. Ja, den är också i och ur. Foul på Stokes. Första foulen på Kamau Stokes. Stokes byter. Larrier kommer in istället för Norrköping. Norrköping nu med stor uppställning. Vi har Carr, vi har Larrier, vi har Ramstedt. Skyberg och Terens. Dino Pitt också tillbaka in för Södertälje. Pita som kom igång rejält i matchen mot Jämtland, sista och sjunde avgörande. Och han vänder och går på andra sidan. Viktor Gaddefors när Ramstedt stoppar. Larrier. Och en väl tajmad block av Viktor Gaddefors. Det
Det är det som Viktor Gardefors gör bra också. Han har två fall, vågar gå på den blocken. Det är lätt att man blir lite så här att jag tar inte den för om jag drar på med en tredje. Ja, verkligen. Det är starkt, mentalt starkt av Gardefors. Han var lite farligt ute där faktiskt. Hade lika gärna kunnat bli en foul. Ramstedt lämnar över till Felix Therén. Therén tar tre poängaren. Lite kort i returen. Tar istället Larrier som missar den. Anton Gardefors. Lite missförstånd mellan Gardefors och Radosavljevic. Tyler Flack kommer in istället för Adam Ramstedt. Det är uppenbarligen att Mikko Rippinen vill ha en snabb rotation och ett högt tempo. Mycket byten. Verkligen, han roterar väldigt mycket. Jag tror han framförallt väljer att rotera mycket på försvaret på Gardefors för att trötta ut Gardefors. Byter de också ut Gardefors. Viktor Gardefors med två fall ut. Samuel Berkelund in istället då. Tyler Flack. Carr lämnar till Therens. Therens försöker mot Berkelund. Berkelund bra snabba fötter. Therens försöker mot Berkelund. En step back trea. En tuff, tuff trea. Som Palmblad plockar ner i turen. Ingen spektakulär spelare Berkelund, men otroligt nyttig och läser spelet bra. Palmblad. Tyler Flack plockar ner returen, lämnar över till Skyberg. Skyberg sätter fart. Carr mot Berkelund. Där blir det en liten tackling och Samuel Berkelund plockar upp en foul. Där ser vi ännu ett typiskt Norrköping-anfall där de kommer upp. Har Södertälje på hälarna när de inte är redo. Och försöker ta den till korgen eller skjuta treer så snabbt de kan. Skyberg ut, Kamal Stokes tillbaka in. Larrier hamnar långt ut på kortlinjen men har ju bra sinnesnärvaro. Kastar bollen på Radosavljevic. Så att Södertälje är sist på bollen och Norrköping kan behålla den i anfall. Therens mot Radosavljevic. Bollen till slut hos... Ja, det är Södertälje som tar den. Anton Gardefors till Dino Pita. Martin Palmblad på väg mot korgen och plockar upp en foul. Jag måste säga att jag gillar den starten Martin Palmblad har fått. Han har visserligen inte gjort några poäng ännu, men han har varit aggressiv och det är lite det jag har saknat under semifinalspelet från Palmblads sida. Och det är någonting Södertälje så väldigt gärna behöver från hans sida. Martin Palmblad skjuter straffkast alltså. 83% har han skjutit här i slutspelet, så en säker straffkastskytt. Palmblad blev också utsett till MVP, Most Valuable Player i finalserien 2019 då Södertälje vann över Borås. Och Palmblad har ju fyra SM-guld sen tidigare. Stokes. Bra försvar, Dino Pita. Pita kan vända. Pita är snabbspelare med Anton Gardefors. Och Savjevic skrina på Stokes. Berkelund då, X-Factor med tre pengar och han fortsätter! Samuel Berkelund! Ingen tvekan! Det är ingenting som har förändrats där. Absolut inte! Lika och, stort självförtroende den här gången. Och vad säger de om den här matchen? Alltså, de har kommit tillbaka. De har då gjort 14-2. Ja. 14-2 står det i ställning alltså i den andra perioden. Men det är lite det som... This will be easier. Then we also get the corner option. Stop dribbling. Start passing.
Du kan stötta SBB på i samband med matchen och köpa en sån biljett via Twitter. Felix with the ball. Cam. Terry. Adam. And Tyler. Okay, Adam, go get Terry. Cam, go through. What? What play? I will show you. Here, go get Terry. Go here. Adam for Felix, and then Adam for Terry. Okay. Okay. Let's go. Let's go. Go. 1, 2, 3. Ja, det viktigaste där som Mikko Rippen sa, det var sluta och kleta med bollen. Passa den, dribbla inte. Och sen så ville de ha ett avslut från Terry Larrier där de snurrade runt lite screen med Tyler och med Adam Ramstedt. Ja, det var ju passningsspelet och den fina fördelningen av bollen som tog dem till den fina starten som de hade. Därefter så har ju Södertälje bytt på alla ballpicks uppe vid toppen. Norrköping har slutat upp med att dribbla, eller de har dribblat bollen alldeles för mycket och gått en mot en. Vilket inte har slutat på... Terens, nu ska vi se där. Sen kommer... Det vart ju inte riktigt Ramstedt skulle ju screena fri Terry Larrier, men det vart inte riktigt det spelet. Och som sagt, här är den andra perioden, vilken scenförändring. Södertälje, det står alltså den 14-2 totalt i matchen då, 27-26. Så Norrköping har bara mäktat med 2 poäng i den här andra perioden. Men det är ju precis så där jämnt som det ska vara. En poäng upp för gästerna. Pita. Anton Gaddefors mot Ramstedt. Tar den på korgen istället. Eller mot Ramstedt. Radosavljevic plockar ner returen mot Tyler Flack. Och precis! Med 24 sekunders klockan ljuder så lägger Radosavljevic in sina 2 första poäng. Viktigt för Norrköping att de gör poäng här eller kommer till straffkastlinjen. Adam Ramstedt som kan skjuta 3 poängare och det gör han också. Norrköping upp i ledningen igen. 30-28. Gaddefors försöker att skriva på Stokes. Pita vill inte ha det. Kommer upp istället där i andra. Nu har han en helt fri 3. Blockad igen av Ramstedt. Terens. Flack försöker ett skott. Och Radosavljevic. Och det här är lugna. Gå upp i anfall. Dino Pita lämnar över till Palmblad. Och Terens stjäl bollen. Nej, fin stil av Felix Terens. Baket. Ja, och just den här sista minuten vill nog Degernäs prata om. Ja. Södertälje. Tog det väldigt, väldigt lugnt. Sänkte tempot och gick ifrån sin matchbild lite grann. Ja, de hade ju momentum där. Men det är igen, Södertälje gillar ju att spela långsamt. Och metodiskt, vilket de gjorde nu. Lite lätta misstag tyvärr. Och Norrköping hittade tillbaka. You want same play? Yes, yes. Do a fucking double arse now, because it's 6,000 yeah. Voices. I pass to you and I go for handoff. Yes. Okay. No matter matchup. Because you have Adam on you. Yes. That's why you set the screen. You pick it and pop. I told Samuel to roll. This was wide open. That's why we run that option. That's why I said but that. I did that. Yes, you did good. You did good. That was just something what could happen in the game. Okay? Take your time. Easy, easy. Yes, easy. Hey, Anton, Victor, for Lazo, Vic Dino, for Martin. Tap the head. Okay? Victor, stay short corner. It's coming for you now. Tap that. It's coming the same play for Martin. Hey, defense! Don't relax in defense! Let's go! Jag tänkte precis ställa mig den frågan om Ludvig vågar sätta tillbaka Victor Gaddefors in i spelet, vilket han gör här nu, ser vi. Och det kommer ju behövas uppenbarligen då Norrköping har haft ett litet tryck här i slutet. Se utanför bild är att Victor Gaddefors snackar med domare Kalpacka så tycker att Ramstedt trycker mycket med knän och höft, att han borde blåsa på det. Norrköping spelar zonförsvar.
palmbladen flåter in i mitten som Viktor Gaddefors petar i. Han är nästan en mot tre där Viktor Gaddefors på returen. Gaddefors nu 16 poäng från Viktor Gaddefors och Tyler Flack svarar med tre poängare. Tyler Flack som inte alls har skjutit bra under slutspelet hittills uppvisar fint skytte. Pita Palmblad, Palmblad med tre poängare som... Nej, han skakar på huvudet själv. Ingen bra rytm och release i det skottet. Och frustration ser vi direkt där. Palmblad plockar upp en foul på Tyler Flack. Norrköping fortsätter ju spela zonförsvar som Södertälje uppenbarligen har lite problem med. Mikko Rippinen är ju en coach som gillar att byta försvar lite då under matchens gång. Vilket oftast kan förvåna motståndarlaget. Ja, det såg vi minst mot Nässjö som hade otroligt stora problem med Norrköpings försvar. Romstedt missar där, Radosavljevic tar returen, lämnar över till Viktor Gaddefors. Gaddefors mot Tyler Flack. Nu vill han backa in, ska vi se om Romstedt hjälper där. Hjälpsida, Tyler Flack mot. Ja. Vad säger du där, Serka? Ska Romstedt in och hjälpa mer i en sån situation? Ja, vi har ju märkt att Norrköping inte hjälper någonting alls nu när Viktor Gaddefors postar upp inside. Och det öppnar ju upp för hans poäng såklart. Skulle Norrköping komma på hjälp, då gäller det ju att Viktor hittar skyttarna utifrån. Men just nu så är det rätt att bara gå en mot den och göra poäng. Terence missade trea. Oh, tuff passning från Gaddefors till Radosavljevic. Martin Palmblad. Ja, sådär ja, sådär ska Martin Palmblad göra. Snabb i steget, atletisk in i mitten. Och efter Ludvig Degenäs timeout. Helt ny matchbild igen. Ja, det är så. Går lite fram och tillbaka här nu känns det som. Precis innan halvtid och allt jämnt. Hey, we're up. Are we shooting ourselves in the foot? Let's be orange on defense. Okay, orange on defense. On offense, we do this. Cam, Felix, Terry, Adam and Phil. Okay, Cam is here. We go double pick and roll. We go double stagger past the Felix and then we go another double stagger for Terry. Okay, double pick and roll, stagger. But this 1 minute, if we win it, it's very important for us. Let's go. Let's go. Go. One, two, three. Go. Go. Okay. Hey. Ja, Felix Terens. Där ser vi. Han skakar på huvudet. Han försöker att skjuta sig in i matchen. Men har ännu inte liksom... Han har inte satt en trea och letar hela tiden efter det skottet och har inte fått till det riktigt. Han har väl kanske inte fått den smakstarten han söker eller som laget behöver. Men för en skytt som Terin så är det viktigt att fortsätta skjuta med stort självförtroende tills det lossnar. Stokes. Terins. Ja, nu tvekar skottet. Var på väg in i rörelsen. Lämnar över den istället till Larrier då. Larrier mot Palmblad. Palmblad är ivrig och Larrier har bra försvar av Martin Palmblad. Anton Gaddefors plockar ner i turen. Norrköping ledning en poäng. Med strax bara halvminuten kvar. Södertälje behåller bollen i anfall. Berkelund, över till Radosavljevic, lämnar till Anton Gaddefors, tar nu en trea den här gången då. Nej, 0-3, både för Felix Terens och för Anton Gaddefors. Ingen trea satt. Stokes väljer tar det väldigt lugnt, det är strax bara 15 sekunder kvar. Norrköping kommer att gå för sista skottet. Stokes.
mot Dino Pita. Pita plockar upp en foul. Smart foul av Dino Pita. Inga lagfouls på Södertälje och bollen kommer vara från sidan. Och Norrköping 4 sekunder på sig att komma till anfall eller komma till skott. Ja, Stokes hade nog skjutit inom en sekund där annars, att Pita väljer att faula istället och låter Norrköping få lite stökigare skott. Och Parks. Ja, och sen försöker Kamau Stokes få iväg ett ganska bra skott ändå. Men lyckas ändå inte få in den, utan det är Norrköping ändå som leder efter den första halvleken med 35-34. Och det var en två perioder som var väldigt, väldigt olika. Där Norrköping dominerade den första och sen i den andra så kom de tillbaka. Hur skulle du sammanfatta de här två första perioderna? Ja. Norrköping som öppnade absolut starkast och Södertälje som hittade vägen tillbaka. Jag tycker att matchtempot har varit lite till Norrköpings fördel. Har varit väldigt mycket upp och ner med många enkla misstag från båda lagens sidor egentligen. Men det är lite som förväntat. Det kommer vara en jämn match matchen igenom. Ja, matchens gigant så här långt får man nog säga Viktor Gaddefors. Det är nästan som vanligt. Men vad säger du om den här första halvleken? Två helt olika perioder. Jag tycker vi kommer ut ganska bra, men sen så låter vi dem springa lite för lätt. Och när de får springa och lite öppna treer, och jag har inte riktigt handen upp på Larrier och han kommer igång. Han har 13 poäng nu, så att då blir det tufft och de får dra ifrån. Men jag är väldigt stolt över oss att vi orkar jobba tillbaka, och nu måste vi bara hålla i det. Du, vad är det som gör att ni kommer tillbaka på det sättet? Ni gjorde 14-2 i inledningen på den andra perioden. Jag tycker vi är mer aggressiva, speciellt i anfall, men även i försvar. Jag tycker vi är där, vi tar varje retur, men speciellt i anfall. Jag missar typ 3 öppna layups i början som jag inte brukar missa. Så jag tycker mer att vi var mer aggressiva och verkligen ville liksom, när vi går till korgen. Och sen bara den aggressiviteten och intensiteten som vi steppar upp lite. Det enda som klickar för er del, det är ju när Norrköping ställer upp i ett zonförsvar. Då ser det ut som att ni inte riktigt får det här flytet. Jag tycker ändå det var okej. Jag missade en layup i zonförsvaret en gång. Så jag tycker inte det är ingenting som egentligen oroar mig så mycket. Det kanske inte har sett så bra ut, men det kan vi snacka igenom, så har vi inga problem med det, tror jag. Hej, Viktor i Särkan här. Du har ju fått en otrolig start nu offensivt. Och Norrköping har valt att spela en mot en mot dig under korgarna. Var det någonting du hade förväntat dig, eller hade du förväntat dig att de skulle komma och dubbla och hjälpa på dig mycket mer? Nej, jag hade nog förväntat mig att, speciellt så som de har matchat upp under säsongen, så har det varit mig mot Adam egentligen. Så jag förväntade mig nog att det var jag som skulle spela en mot ett mot Adam. Och jag känner ändå att jag kan göra poäng på honom också. Så det gäller bara för mig att hitta den aktiviteten och hitta den touchen runt ringen för att göra poäng. Bra, fyll på vätska och energi, så yes. Ses vi i andra halvlek. Tack så mycket. Viktor Gaddefors alltså. Och så här ser statistiken ut då, returerna. Förvånansvärt, det är faktiskt Södertälje. De brukar inte vinna mot varken Jämtland eller Norrköping. Men nu leder de 22-17 i returer, straffkasten. Bägge lagen 100%, fantastiskt bra. Det är 3 poängarna där som Södertälje har problem med. Framförallt mot den där zonen som Norrköping sätter upp. Viktor pratade om att det går bra under korgen, men 3 poängarna... kan bli väldigt avgörande i det långa perspektivet här. Och Felix Therén som letar efter att sätta de där 3 poängarna. Vad är det som inte riktigt fungerar nu här framförallt den andra perioden, tycker du, Felix? Nej, men jag tycker det är ganska självklart. Gaddefors står på 18 poäng. Han har gjort mer än hälften av deras poäng. De får offensiva returer och får därmed flera chanser att göra poäng. Liksom. Medan, som du säger, sätter jag en 3 så kan vi i alla fall dra ifrån lite, men det ser svårt ut just nu. Men du, hur snackar ni om att stoppa Viktor Gaddefors inför den här matchen? Ja, men det är en laggrej liksom. När han är så pass duktig, så när han kommer in i sina sweet spots så är det inte mycket att göra. Det är jobbigt innan vi får försöka ta hand om. Du, sen är det, ni vill ju spela med högt tempo. Ni gjorde det väldigt så här run and gun i början. Snabb transition upp, satte en 3. Sen kom ni ifrån det. Vad ska ni göra för att hitta tillbaka till liksom ert signum i spelet? Ja, men det är just inte låta dem ta offensiva returer. Tar vi klina defensiva så kan vi springa direkt. Och det är väl där vi blev lite sämre på senast. Du, är en fundering också när Viktor Gaddefors gör så mycket som 18 poäng. Nu spelar Ramstedt eller Fläck ensam på honom. Funderar ni, tror du att ni skulle behöva dubbla på honom istället? Ja, alltså jag tycker de ändå gör bra jobb också. De har längden över Viktor. Viktor är dock aggressivare, men det, som jag sa innan, det,
vi måste försöka ta bort den innan han kommer till sin spot. Så det är en laggrej vi får kolla på. Absolut viktigaste nu inför den andra halvleken. Fortsätta med energin. Vi leder fortfarande och det är alltid något. Bortaplan och leder första SM-finalen. Vi ska inte hänga med huvudarna. Toppen Felix. Vi ses i den andra halvleken. Tack så mycket. Felix Terins alltså. Och Serkan, ja, vad säger de om analyserna från de här spelarna? Framförallt det viktigaste är det. Bör man dubbla på Viktor Gaddefors? Det tycker jag att man bör göra, i alla fall det här fallet. Jag tycker Norrköping gör rätt som försöker se på att spela en mot Viktor först. De har ändå två bra försvarare under korgarna, Adam Ramstedt och Carr och Fläck och så vidare. Dels kan man rotera väldigt mycket på honom också och trötta ut honom. Men nu har ju Viktor Gaddefors gjort en otroligt bra match och då måste man anpassa sig lite. Får vi se om Mikko Rippinen väljer att göra det också. Och så det här med Borås eller Norrköping som vill driva upp tempot hela tiden. Och just där i början, snabba vändningar från försvar till anfall. Snabba trepoängare som man satte i början. Vad ska man göra för att hitta tillbaka till det? Ja, det är bara att fortsätta. Alltså det kommer det som är ett bra försvar. Du måste ta returen för att kunna få dina snabba uppspel. Så det börjar alltid i försvaret. Snabba uppspel därav. Och sen fördela bollen också. Sluta dribbla så mycket. Precis som Mikko Rippinen sa där i en av timeouterna. Hitta till den här bollfördelningen som de har inom laget för att hitta till de rätta skotten. Och det är ju så att Södertälje har ju en vana av att vinna SM-guld. Man har vunnit 12 stycken. Och vi har grävt lite i vårt härliga SVT-arkiv och hittat en av de här klassiska SM-gulden som Södertälje vann mot Alvik 1987. Idag så gick följetagen i basket vidare, finalen mellan Södertälje och Alvik. Fyra matcher den fjärde dag på 6 dagar. Och efter de första 3 så ledde ju Södertälje med 2-1. Idag så var det då Alviks tur att ha hemmaplan, därför naturligtvis till Åkeshovshallen. Där det bjöds på en final som hade allt. Strålande spel och stor dramatik. Alvik leder med 99-96 med 11 sekunder kvar att spela. Och Roland Ram tar skottet. Missar och det blir Södertäljes boll vid sidan med bara 5 sekunder kvar. Och för att nå förlängning måste Södertälje alltså åstadkomma 3 poäng på 5 sekunder. Per Stymer till Södertäljes nyckelspelare Mark Lass. Och amerikanen gör det otroliga. Han sätter det nödvändiga 3-poängsskottet i matchens sista sekund. Lass var banans gigant. Han gjorde 43 poäng under den ordinarie matchtiden. 7 av dem var 3-poängare. Alvik hade annars lett den här mycket intensiva och välspelade matchen hela andra halvlek. Nu har alltså Södertälje tvingat fram en förlängning och vi är precis i början av det. Södertälje som tvingades spela utan skadade Peter Borg har jobbat sig in i matchen tack vare sitt strålande distansskytte framförallt. Mark Lass till Peter Andersson. 3 poäng som betyder Södertälje-ledning 102 mot 99. En kalldusch för Alvik det här som alltså har lett nästan hela matchen men som nu alltså måste spela en förlängning där Södertälje får en drömstart. Örjan Andersson. Andre Spencer och Roland Ram, stor och stark. Sätter 2 poäng, reducerar Södertälje-ledningen till 102-101. Och Södertälje söker skottläge, det gör man i de flesta anfall. Mark Lass, Jonte Karlsson skjuter inte den gången. Glass då? Ja, det blir Per Stymer som tar ett långskott, som sitter. Det var inte en 3-poängare det där, även om det var nästintill. Södertälje-ledning 104-101. Och i nästa Södertälje-anfall inträffar det här. Roland Ram faular Per Stymer. Ram som är oerhört viktig för Alviks spel får sin 5:e foul och måste lämna planen. Och något senare detta. Alvik i anfall. Amerikanen Andre Spencer tar ett skott. Och så är Spencer fram igen under korgen. Faular. Och det är hans 5:e foul. Och nu får han lov att lämna banan. Och Alviks spel rasar ihop i förlängningen. Södertälje vinner den 4:e finalen med 6 poäng. 109 mot 103. För andra gången, första gången var 1978, blir Södertälje svenska mästare. En skön seger inte minst för coachen Brad Dean som mitt i förra säsongen fick sparken från Alvik. Många var bra i Södertälje, bäst Mark Lass. So Mark Lass, how does it feel to be Swedish champ? Oh, it feels very good, very good.
This was a lot of fun. A lot of fun. I thought we worked hard. We overcame quite a bit, I thought, during the playoffs, being without Bill and Jonte in the first round against Hageby, and Peter Borg playing without him today. And you know, a lot of guys just have nagging injuries, which is part of the playoffs. But you know, I thought we held together as a team very well. Including you, how is your leg? It feels great right now. It was real sore yesterday, and it felt better when I got up today. And you know, you never have any problem getting ready to play in a game like this. So I didn't even feel it out there. What was in your mind with 5 seconds left when Alvik was having 99 against your 96? Well, we knew we had to get off a three-point shot, and you know, it's kind of tough taking the ball out of bounds on the side because everybody is set up, and you know, they're ready for us to come down there. And we kind of tried to run a play. We had a screen between Bill and Jonte going on the weak side, but Gunnar Preuss and Andre both pushed me so hard to the sideline that I really couldn't see the other side of the court at all. So it was just kind of a hope and a prayer. Ja, härliga bilder från SM-finalen 87 och shortrun. Vad säger vi om dem, Serkan? Ja, jag vet inte. Det är... Ingenting skulle passa mig i alla fall. Det är jag glad för. Vi har Ludvig Degenäs alldeles redo för den andra halvleken. Och Ludvig, ja. Vad säger du efter den första? Första korten bedrövligt från vår sida. Norrköping kom ut med en helt annorlunda energi. De var bättre, mycket, mycket bättre. Jättebra reaktion från grabbarna i andra perioden. Och jag är glad att vi är under med en poäng för att med den starten vi hade. Ja, i den första så fick ju Norrköping verkligen matchen dit de ville med snabbt spel, snabba avslut. Och sen så drog den i tempot och hittade ett liksom lite malande anfall. Hur tänker du nu inför den andra halvleken? Nej, vi måste fortsätta som vi gjorde i andra korten, och det bygger mycket från vårt försvarsspel. Och plus att Viktor måste fortsätta attackera dem nära korgen, för vi har MVP i laget och han måste få bollen och han måste fortsätta attackera dem. Och sen, om vi ska vinna det här är det... Bara hårt jobb. Norrköping är ett fantastiskt lag och de spelar bra basket, så det krävs en bra insats för oss i andra halvlek. Ja, just nu leder de faktiskt med en poäng. Ja, det är hatten av. Det är ett bra lag vi möter, så att vi ska göra allt vi kan för att matcha dem med andra här nu. Toppen, Ludvig. Gå till laget och peppa dem inför den andra halvleken. Tack så mycket. Ja, och där har vi ju matchens gigant så här långt. Viktor Gaddefors, 18 poäng. Och Serkan, vad säger de om hans första halvlek? Ja, det är väl det man förväntar sig från Viktor Gaddefors och årets MVP i basketligan. Han har fått matchen precis dit han vill ha den. Skott nära korgen, utnyttja sin fysik. Och ett mentalt övertag på Norrköpings försvarare. Ja, han har ju verkligen... hittat rätt under korgen. De har ju försökt med både Adam Ramstedt och Tyler Flack, men Gaddefors som sagt 18 poäng. Och det är inte så mycket snack om vem det är som producerar för Södertälje. Och det är ju frågan, hur ska Norrköping stoppa honom? Vi var inne på det där. Ska man dubbla på honom, tycker du? Ja, jag förväntar mig att de kommer att anpassa sig på något sätt nu till andra halvlek i alla fall. Det kommer bli väldigt intressant att se. Sen om de väljer att spela zonförsvar mera för att få stopp på honom, eller om de väljer att dubbla honom och hjälpa till från andra spelare. Det återstår att se. Bästa poängplockare då i Norrköping, Terry Larrier med 13. Ramstedt 5. Skyberg 5. Vi har Carr 5 och Flack 5. Så lite mer utspritt på gästerna än vad det är i hemmalaget. Men trots allt är det bara en poäng som skiljer just nu, som sagt. Norrköping i ledning 35-34. Norrköping vann den första perioden med 25-12. Södertälje den andra med 22-10. Norrköping då med Stokes, med Ramstedt, med Carr, Skyberg och Larrier. Södertälje, Radosavljevic, Parks, Palmblad, bröderna Gaddefors. Viktor Gaddefors som gick från Uppsala
som 17-åring till Virtus Bologna i den italienska ligan. Han spelade ju då mellan 2010 och 2017 i Italien med olika klubbar. Sen var han hemma en sväng 17-18, kort session i Sverige med moderklubben Uppsala Basket. Sen så blev det efter den säsongen, det blev bara 19 matcher där, sen blev det till Frankrike, Antibes. Och där han var fram till han kom tillbaka. Nu har vi årets coach, Mikko Rippinen. Som sagt, har vunnit två SM-guld som spelare. En som assisterande coach första gången i en SM-final som head coach. Schiberg lämnar över till Stokes. Larry Ramstedt kommer och skrinar och ska rulla och får väl bollen till slut ändå. Med lite tur spelar över till Kamal Stokes, tar en trea utifrån. Missar den och Parks. Och Schiberg plockar... Det är hans tredje va? Ja. Tredje faulen på Schiberg, får byta direkt och så kommer Felix Therens tillbaka in då. Ah, Schiberg. Inte nöjd med den, plocka upp en tredje faul så där snabbt. Anton Gaddefors. Radosavljevic, spark på Carr. Södertälje letar inside igen. Som de brukar göra. Ja, nu har de ju både Radosavljevic och Viktor Gaddefors som de vill ha helst under korgen. Palmblad. Radosavljevic kan ju skjuta treer. Sätter den också! Lazar Radosavljevic. Ja, Lazar är en väldigt kapabel skytt som kan stretcha golvet och öppna upp för andra spelare i Södertälje. Och vi har Södertälje i ledning. 37-35. Therins då. Där sitter den. Fjärde försöket. Första trean. Viktigt för Therins självförtroende. Ja, det såg vi inte i juni halvtid också. Var ju missnöjd med sitt skytte där. Men nu satte den första. Parks. Palmblad kommer över. Viktor Gaddefors försöker sätta skrin. Rullar. Nej, han vill ha med sig en foul på den. Palmblad, men Ramstedt som sagt utsett till årets försvarare, jobbar bra, fötterna hänger med och på perfekt träff på bollen. Det är det här som gör Adam Ramstedt till årets försvarare, inte bara att han är stor och stark under korgarna och kan hålla motsvarande lag stora spelare, utan han kan även spela ute på golvet mot guards. Så, då verkar domarna vara överens med sekretariatet. Allting redo, vi fortsätter. Viktor Gaddefors! Inga poäng. Nej du. Det var första trean han satte, men det räknas inte eftersom att tiden hade gått ut. Det var ju endast 0,2 sekunder kvar på skottklockan där. Ganska svårt att få iväg ett skott på det. Ja, strulade lite grann i... sekretariatet igen. Och det är ju faktiskt så, det drog över, som ni kanske såg på inledningsbilderna, ett regn och åskväder så att strömmen försvann i arenan över 5 minuter. Och det var mycket av den tekniska utrustningen som inte fungerade, men de fick ordning på det. Men det kan vara lite grann kvar där. Lite strulade var det. De var lite nervösa i Täljehallen att allting skulle fungera som det ska. Men än så länge så är det väl okej. Okay. Therins, Carr tar trean. Nej, miss. Returen plockar Adam, eller Anton Gaddefors ner. Parks lämnar över till Viktor Gaddefors. Palmblad kommer upp. Foul på Terry Larrier. Anton Gaddefors lurar upp Larrier lite grann att han ska skjuta där och så går han in
kroppskontakten och dra på en foul. Viktor Gadefors mot Adam Ramstedt spelar ut den till Radosajevic som tappar bollen istället. Stoke som sätter full fart. Lazar vill jag väldigt gärna ha en foul i det läget. Fick ingen med sig. Parks mot Stokes. Viktor Gadefors tittar efter Radosavljevic. Palmblad. Ah, försvara bollen stark, Martin Palmblad. Det är en snygg passning till Adam Ramstedt. Vilket spel. Stokes, Terins, Ramstedt avslutar. Det är precis det där Mikko Rippinen vill ha. Inte massa dribblingar utan passa bollen. Stokes. Skottet blockas lite. Men där är Viktor Gadefors. –20 poäng nu från Viktor Gadefors. Stokes. Felix Terins. Andra raka tre poängen från Felix Terins. Och Södertälje lugnar ner spelet väldigt mycket. Radosavljevic, trea utifrån. Missar den. Stokes plockar ner returen. Lång trea utifrån. Det var Philip Carr. Så Södertälje drar ner tempot igen. Letar efter Viktor, får vi se. Carr. Norrköping verkar fortsätta spela mot den mot Viktor Gadefors. Och det slutade ju upp med en foul den här gången. Cars första foul är det. Viktor Gadefors till Anton Gadefors. Viktor Gadefors tar trean, missar. Stokes in i mitten och lägger i den. Han vill ha en foul, det får han inte. Men det blir Södertälje som tar en timeout. Och nu är pendeln svängd lite igen, Särkan. Nu är det Norrköping som styr tillställningen. Det är Norrköping igen som drar upp tempot i anfallet som ni ser här. Kommer upp en enkel screen, tar den till korgen. Samtidigt som de har Södertälje på hälarna. Hey, you gotta come over on the weak side, guys. The score, what they are doing, it's too easy. Yeah. It's gotta be like that. You gotta do a better job on Stokes. You gotta be closer to him. You gotta be closer, more contact with him. Okay? You're solid. You play black and we have help. Yes. Where is weak side? Where is weak side? Yeah, go weak side. I can't go back. Yes. You don't have nobody done. Okay. That's why Lassa knows to do black next time, because you know the weak side is not there. We have to be there, guys. I'm energy, but we can't do the pause. Yes, nice job. Hey, this side, okay? Martin, Dino, you're making that screen for Martin, okay? Then you work all these things, okay? Hey, defense, please, we gotta use some fouls also, let's go. Ah, defense. Det handlar mycket om försvar där för Ludvig Degnäs och vill ha hjälp från weak side, alltså där bollen inte är. Ja, det handlar framförallt om hjälpförsvaret och Norrköping tar sig in i 3 sekunders området, så måste motsatt sida med hjälpförsvaret komma dit och hjälpa och få stopp på honom. Nu ser vi Norrköping med en zon här, det ser ut som en 1-3-1 zon. Med Carr längst upp. Försök att hindra just de där passningarna. Parks. Försök att hitta det Viktor Gadefors. Felix Terins vänder snabbt. Ramstedt. Carr. Precis så där. Som Norrköping vill spela.
Terins, Ramstedt, Carr. Ja, det är verkligen det förändringen som Norrköping vill ha. Snabbt från försvar till anfall. Palmblad med tre långt utifrån. Och returen plockar Radosavljevic upp för den. Dino Pita och Södertälje kan börja om. Parks. Parks hittar inte Radosavljevic. Vänder, vrider, lägger inte i men blir faulad. Och det är väl Carr. Philip Carr åker på sin andra foul. Där ser vi Radosavljevic. Och två straffkast för Radosavljevic. Radosavljevic har skjutit väldigt bra från straffkastlinjen i slutspelet. Närmare 90%. Och det är som du sa tidigare, Särkan, de skjuter väldigt bra från straffkastlinjen i slutspelet för Södertälje. Stokes tar tre utifrån och sitter. Ja, nu har Stokes kommit igång här, så nu är inte bara Terry Larrier de behöver fokusera på, men även Stokes. Och Felix Terens. Aggressivt försvar från Norrköping. Hela tiden ligger det på Palmblad. Trean nu då. Nej, sitter inte. Radosavljevic petar över den till Parks. Parks. Step back. Tre. Och där sitter den. Camu. Nej. Kevin Parks. Kevin Parks. Trevin Parks. Terens. Stokes mot Dino Pita. Radosavljevic kommer ut, plockar upp en foul. Ja, så det är dess första lagfoul den här perioden, vilket är ganska ovanligt med 4 minuter kvar. Det är någonting som Ludvig Degernäs nämnde i timeouten också, utnyttjar våra fouls, tuffare försvar. Och nu kommer Samuel Berkelund in. Ja, Tyler Flack också för Norrköping. Palmblad har ju missat par tre på raket. Ska vi se vad Berkelund är som har skjutit så otroligt bra. Skjuter 50% de tre senaste matcherna. Åh, Felix Therén så 3 för 3. Han var 0 för 3 när han satt de tre sista. Så 50%. 3 av 6. Det bådade något gott av Tim Kjubergs fallproblem där. Felix Therén kom in och tog över. Ja, och ni ser. 9 poängsledning för gästerna. Den sitter inte. 3-poängsförsöket ifrån Södertälje. Terens. Passningen upp till Tyler Flagg som satte sin förra tre och fortsätter. Och Norrköping skjuter otroligt bra från 3-poängslinjen just nu. Dino Pita mot Terens in till Victor Gaddefors. Vänder lite hit och dit med Ramstedt. Victor Gaddefors och en teknisk också på Gaddefors. Gaddefors tycker att han blir faulad av Ramstedt. Kalpakkas tycker att han kliver över kortlinjen och blåser då för att han gör det. Gaddefors protesterar. Kalpakkas tar en teknisk. Titta där. Ja, det är det lilla, men Kalpakkas står perfekt placerad. Så att vi har då en teknisk foul, vilket innebär då Felix Therén skjuter. För Norrköping ett straffkast och sen så får man ta in bollen under korgen. Det är viktigt att Södertälje håller huvudet kallt här så att matchen inte rinner iväg allt för mycket. Norrköping spelar med stort självförtroende. Vi får se hur det utvecklas här de sista 2-3 minuterna. Flagg. Victor Gaddefors lyckas nästan bryta men Norrköping behåller bollen. Larrier. Larrier letar efter Ramstedt eller Radosavljevic kommer emellan. Dino Pita mot Taylor. Taylor skäl nästan passningen, han slår den på sin egen fot.
och ut över sidlinjen. Vincent Taylor, yngre bror till Jeff Taylor, som spelar i Real Madrid. Vincent Taylor är ju ett energiknippe som har som uppgift att komma in och spela hårt försvar framförallt. Dino Pita mot Vincent Taylor och spelarna vill ha, i Norrköping vill ha stegfel, får de inte. Skott utifrån, trean missad av Anton Gaddefors, tar sin egen retur upp, lägger i och blir faulad av just Vincent Taylor. Det är viktigt att spelare som Anton Gaddefors, Martin Palmblad, Lazar, Dino kommer igång nu. I alla fall ett par av de spelarna. Viktor kommer ju tyvärr inte att kunna leda laget till vinst ensam i den här matchen. Så vi får se vem av de här spelarna som steppar upp. Just nu är det framförallt trepoängsskyttet som Södertälje har problem med från Norrköping. Norrköping skjuter 52% från trepoängslinjen. Södertälje 23. Och de fortsätter. Och Felix Terens. Han spelar med ett enormt självförtroende just nu. Jag skulle nog säga att det där är ett alldeles för tidigt skott i det här läget. Och de leder med 10-11 poäng. Men man brukar ju säga sitter den så... Det finns inte så mycket att säga om saken egentligen. Det är det man pratar om i basket, om man har grönt ljus. Att man har grönt ljus att skjuta. Och just nu så har ju Felix Terens grönt ljus från Mikko Rippenen. Och när man har det där självförtroendet som spelare, då tror man hela tiden att det ska gå i. Och gör det då det, ja men skjut. Korgen känns ju enorm. Känns man har det självförtroendet. Känns som att kasta in bollen i en gymnastiksal. Ja, liksom. Det är bara in med den. Ja, Felix Terens, som sagt, missade alla tre i den första halvleken. Sen nu har han satt fyra på rak. Är frågan om Mikko Rippenen säger fortsätt skjuta till Terins. Kan ha varit ett bra skott, men vi kanske inte sökte efter just det skottet. Där, Radosavljevic missar och ja, Södertälje har lite att jobba med just nu. Det är som det var i den första perioden. Då var det Norrköping som styrde speltempot helt och hållet. Och Radosavljevic missar bägge straffkasten. Teres mot Palmblad. Mot Viktor Gaddefors. Vänder och vrider, spelar fri Tyler Flack rätt över till Vincent Taylor. Som kommer då in och sätter en trea. Norrköping, vilket skytte de visar upp. Viktor Gaddefors, Radosavljevic en meter utanför trepoängslinjen. Och vi har foul på... Är det Viktor Gaddefors eller Hampus Olin? Det är svårt att se vad som händer under korgen. Jag tror den är på Olin. Olin är det som får den. Och Norrköping Hampus är i lagfall. Ja. Norrköping 5 lagfoul, Södertälje bara en. Och Ludvig Degenäs kallar till sig Radosavljevic för att snacka ihop sig lite grann. Och Radosavljevic får sätta sig ner också. Berkelund alltså tillbaka in. Flack för returen. Du är en trea till här Särkan och det är 20 poäng. Missar den returen tar Viktor Gaddefors. Han tappar ut den. Han menar på att den tar på Vincent Taylor. Domaren är säker. Vi får se vad reprisen visar här. Larrier går upp, skjuter och Gaddefors tar returen. Den ramlar ut från Gaddefors fot. Där kommer trean. Den är missad, men returen. Hampus Olin krigar till sig den. Lämnar över till Felix Terens. Vi har strax bara 30 sekunder kvar av den tredje perioden. Terens till Flack och Flack åker på en offensiv foul.
Flax andra foul. Och för första gången i matchen så kommer nummer 21, Hugo Bergström, in för Norrköping. Parks, Victor Gadefors, Palmblad, där sitter den, Martin Palmblad. Viktigt att Södertälje avslutar bra. 10 sekunder. Larrier mot Victor Gadefors. Larrier tar det på korgen. Behåller bollen ändå i anfall med 0,8 sekunder. Och lite trash talk mellan Larrier och Gadefors. Adam Ramstedt tillbaka in. Hugo Bergström med bollen för Norrköping. 0,8 sekunder kvar. Måste vara direkt skott. Ja. Larrier missar det och Norrköping leder 65-51. Återigen Särkad. Scenförändring totalt i den här matchen. Ja, precis som i första perioden. Norrköping tar den tredje perioden övertygande. Får vi se om Södertälje lyckas studsa tillbaka ännu en gång. Men just nu har ju helt klart Norrköping matchen där under valet. Gästerna vinner den tredje perioden med 30-17. Och det är ju så i alla de grundseriematcherna. Fyra till antalet. Så var det borta segrar. Södertälje tog två segrar i Norrköping och Norrköping tog två segrar här. Så bägge lagen vet hur man vinner på bortaplan mot dessa lag. Och det är inte bara basket som vi bjuder på SVT. Det är väldigt mycket hockey-VM också som ni ser. Sen lite rally och ridsport. Men mycket ifrån hockey-VM blir det. Sen på måndag så är det basket igen Norrköping-Södertälje. Match nummer 2. Och det är ju så att det är två matcher i rad. Södertälje har 2, Norrköping har 2. Sen är det Södertälje, Norrköping. Och det är ju hemmaplansfördel för seriesegrarna Södertälje. Så i en eventuell sjunde match så är det Täljehallen den spelas. Ja, Norrköping alltså leder med 65-51. Den absolut största skillnaden är ju att Södertälje skjuter 26% från trepoängslinjen samtidigt som Norrköping skjuter 53% från trepoängslinjen. Samtidigt har Södertälje 11 turnovers och Norrköping 8 turnovers hittills. Ja, trepoängsskyttet som Norrköping visar upp är ju exceptionellt. Victor Gadefors snackar återigen med Kalpakkas. Ramstedt vet att han snackar om Ramstedt och står garvar. Vincent Taylor då mot Parks. Berkelund mot Olin. Palmblad springer runt på bollen. Trevin Parks. 3 sekunder på skottklockan. Kommer skottet och det är bara luft hela vägen. Jag tror att Taylor blockade den till och med, såg det ut som. Ja, det var nog en liten touch av Vincent Taylor på Parks skott. Men hur som helst, mycket bra försvar av Norrköping. Friberg inne då med 3 fouls och försökte hitta till Hampus Olin, men det blir en turnover istället. Ja, Tim Friberg är tillbaka på banan nu. Han har ju fått sitta ganska mycket av andra halvlek. Får se hur det påverkar honom här i fjärde perioden. Anton Gadefors. Stegfel. Letar väl passning efter Viktor och sen blir det en tvekan och då tog han ett litet extra steg där.
Vad skulle du vilja se Södertälje göra, Serkan? Södertälje är ju som sagt ett lag som gillar att spela med hela skottklockan. Deras anfall är oftast mellan 20-24 sekunder långa, men nu behöver de nog anpassa sig lite och kanske komma till skott lite snabbare, för nu har de tiden emot sig. Det är visserligen fortfarande lång tid kvar. Mycket kan hända i basket, kan svänga snabbt. Men jag förväntar mig nog att Södertälje kommer att chansa lite mer. Karl mot Berkelund. Snurrar runt och skjuter över Samuel Berkelund. Känns som Norrköping har lite fler hot på banan just nu än vad Södertälje har. Fler spelare som kan göra poäng. Palmblad satte förra trean, sätter den här trean också. Viktigt att få igång Martin Palmblad i skyttet. Kylberg in i mitten. Och en petning av Ramstedt, men Parks tar returen. Och ser Parks, det är redan tre spelare tillbaka försvar när Parks vänder upp i anfall. Här har vi en mismatch inside. Ja, Hampus Olin mot Victor Gaddefors, det ska ju Gaddefors ta. Ganska enkelt om ingen hjälper på honom. Att få två chanser också. Ja, den mismatchen utnyttjar Södertälje på ett bra sätt. Ja, Norrköping fortsätter att spela en mot den trots att det är Hampus Olin mot Victor Gaddefors. Och det slutar upp med två poäng för Södertälje. Skyberg. Ja, ingen spelar försvar på honom. Lägger i den, men Victor Gaddefors tar returen. Gaddefors nu mot Ramstedt istället då. Ramstedt betyder tuffare än Olin. Ja. Ramstedt lite oförstående till den faulen, men den är blåst. Och det är bara första faulen på Adam Ramstedt. Stokes kommer tillbaka in och Vincent Taylor byter ut av för Norrköping. Parks, Berkelund. Palmblad kommer över. Palmblad mot Skyberg. Upptar. Poäng och sätter. Palmblad. Martin Palmblad. Stokes mot Parks. Skyberg, lång pass till Hampus Olin. Bra försvar av Anton Gaddefors, men Olin kastar bollen på benet och Norrköping behåller bollen i anfall. Byter Norrköping också Tyler Flack in och Terry Larrier. Utgår Hampus Olin och Adam Ramstedt. Skyberg med bollen då. 7 sekunder på skottklockan. Carr lämnar till Stokes. Fyra Stokes måste ta skottet, missar, och Victor Gaddefors plockar ner returen. Gaddefors, 22 poäng, 11 returer. Ja, lite snabbt avslut, Anton Gaddefors utan returtagning. Skyberg, Stokes. Stokes mot Berkelund, Stokes är snabb förbi upp och lägger i den. Ja, domarens timeout, Kamal Stokes skosnöre hade gått upp. Och då blåser man av, för det är farligt för spelarna att inte ha skorna knutna. Adam Ramstedt in igen istället för Philip Carr, och Mikko Rippinen fortsätter att rotera väldigt, väldigt hårt på spelarna. Vill ha ett högt tempo i matchen. Palmblad försöker hitta Victor Gaddefors. Bra brutet av Norrköping. Stokes har med sig Flack. Väljer och lugna ner det. Ja, Flack får inte slut ändå. Och Victor Gaddefors hinner tillbaka, men Flack har bra position och Ludvig Degnäs tvingas till en timeout där Södertälje kom tillbaka i spelet. Palmblad satte en del skott. Sen höjde Norrköping tempot igen. Det var precis som jag sa innan, att det behövdes en spelare till som tog ansvar utanför, eller förutom Victor Gaddefors. Och det blev Martin Palmblad. Kändes som Södertälje hade ett momentum. Jag hade faktiskt förväntat mig att Norrköping skulle ta en timeout. Men Norrköping lyckades sitta tillbaka och det blev Södertälje som tog timeouten. Thank you.
Listen. We have a chance. I will send Samuel for some traps, yeah. Okay? Out of this thing. Samuel, you ready for that? If I send you for some trap, yeah. Okay? Next offense, TP, let's give me tap the head. Victor for Lazo, okay? Samuel is right here in that corner, okay? Victor, stay here, okay? For Martin, out of this thing. If we come out of the transition, we don't have anything. Victor starts back down, but you guys gotta be ready here for maybe some granada or something in the end, okay? If we don't have the pass out. If nothing happens, we gotta try to break if we have the chance, but we gotta stop. I need stops now. Let's go, Aymar, let's go. Let's go. Ja, framförallt för Ludvig Degenäs så var det, du måste stoppa. Vi behöver stoppa Norrköpings snabba uppspel. Ja, 6 minuter är visserligen fortfarande lång tid och mycket kan hända, men som vi hörde här med Ludvig Degenäs, de kommer nog välja att chansa lite mer nu och dubbla på bollen. Jag vet inte om det blir i form av en helplanspress eller liknande, men de kommer försöka dubbla bollen och kanske få med sig några steals. Och sen sätta upp lite grann för Samuel Berkelund skulle få möjlighet att lossa bössan lite grann också. Ja, 6 minuter kvar. Norrköping också i tuff försvar, halvplanspress. Victor Gaddefors. Gaddefors mot Ramstedt, går upp, missar. Han menar att det skulle vara poäng för Tyler Flack var på plankan. Lazar Radosajevic. Ja, jag skulle nog vara med, eller beredd på att hålla med Victor Gaddefors där. Det var en plankträff av Flack. Ja, och så fort en spelare rör där, här ska vi se. Där kommer han upp, vad gör Flack? Ja, det där ska vara, det där ska vara poäng. Ja. Det ska vara 2 poäng. Spelar ingen roll var på plankan man rör det. Rör du så är det interference på plankan. Liksom. Men domarna är mänskliga och misstag kan ske. Ja. Ja, lite justering av tavlan. Det stod 4-1 i lagfoul. Så är det inte. 2-1 är det. Södertälje 2, Norrköping 1 i lagfoulen. Flagg till Stokes. Stokes, Terins. Terins finns studspassning till Ramstedt. Ut till Larrier. Fint uppfattat av Terins där. De är väldigt hårt på honom på hans skytte. Han hittar sina lagkamrater, vilket leder till ett öppet skott. Palmblad. Palmblad mot Flack. Palmblad är ju snabb. Väljer ta en trea, en step back trea. De är svår att skjuta när man flyttar kraften bakåt för att skjuta framåt. Jörgen Savjevic. Berkelund. Nej. Och för en gång skulle Norrköping inte bråttom upp i anfall. Nej, nu gäller det för Norrköping att spela lite med klockan. Tiden är deras vän just nu. Åh, Larrier! Med ett möjligt 4-poängsspel. Terins passar över Terry Larrier. Gaddefors faular. Ja, den där är riktigt tung för Södertälje just nu. Larrier nu 19 poäng. Kan göra det till 20 med det här straffkastet. Det gör han också. 20 poäng. Gaddefors 22. Larrier 20. Parks kommer förbi Palmblad in på korgen upp och blir faulad av Adam Ramstedt. Vi får se om Södertälje väljer att göra någonting rent taktiskt nu efter att ha gjort poäng. Förvänta mig någon typ av press, zonpress och försöka få Norrköping till att göra lätta misstag. Ja, 20 poängsledning just nu. Martin Palmblad skjuter straffkast. Det är 4,5 minut kvar. Man bör ju komma ner till 10 poäng så man är i slagläge. Och dit bör man ju komma inom en par minuter.
om Södertälje ska ha chans. Här missar den. Ramstedt har returen. Adam Ramstedt. Terins, Stokes. Och var en offensiv foul på Felix Terins. Nummer 8, Felix Terins. Tredje faulen på Terins. Vi ser att Södertälje luftar bänken lite. William Kermory, ligans yngsta spelare, får komma in. ...16 år är han, nummer 8. Rodosavljevic mot Flack. 5 sekunder på skottklockan. Skott måste komma, det gör det från Viktor Gaddefors, missar den. Berkelund tar returen, spelar ut till Trevin Parks. Parks mot Terens. Och Terens plockar upp sin fjärde foul. Picked av Stokes och inser det att Terens har 3 fouler. Nu kommer han då på fjärde nu och då blir det byte. Då kommer Tim Skyberg in som också har 4 fouler. Viktor Gaddefors till Kermory. Studspassning. Inte riktigt i rätt höjd. Gaddefors, 4 sekunder på skottklockan. Skott långt utifrån, missad. Och Radosavljevic tar returen. Stokes får Ramstedt på sig. Ta en 3 över Adam Ramstedt. Södertälje skjuter några riktigt tuffa 3 just nu. Det är lågprocentigt skyttar med väldigt svåra skott och Norrköping hittar istället högprocentiga skott under korgen. Kamal Stokes hittar en perfekt passning till Adam Ramstedt under korgen. Och just nu är det Norrköping. Okay, listen up. Listen up. Motion. Hopp, Samuel, Forker Mori. Hopp. Pass the ball to Lazo. Lazo, flip it to TP. TP to Kermori. We play middle pick and roll. Okay, out of these things. Defense, we gotta run back. We cannot have them dunking against us. Then we make foul out of these things in the end, okay? But no craziness, Lazo, okay? We play all the way in. Listen, next, if you have the transition game, we can go a little bit L dribbles or L immediately. TP, go earlier. You're waiting with the ball too much. Go immediately here and then we attack, okay? Ima, let's go. All the way. Ja, Särkan, vad ska man göra? Det är 3:15 kvar och det är 21 poäng. Ja, det, vi ser ju att Södertälje luftar bänken än mer just nu. Det betyder inte att Södertälje har gett upp. Men tiden är inte på deras sida och det är ett ganska stort gap upp till Norrköping. Det här kan ju också vara en möjlighet till att testa nya saker inför kommande matcher för coacherna. Ja, det är så Adam Karametovic, nummer 47, har kommit in för Södertälje. Där har vi William Kermory, yngste spelaren i ligan alltså, 16 år. Jag spelade med William Kermory redan när han var 14 år i AIK faktiskt. Ja, spelade i den klubben 2018-2019. Spelade då ungefär 12 minuter per match. Stor talang för svensk basket, absolut. En kille som har ett stort självförtroende och ja, alltså en scorer av rang skulle jag vilja säga. Bra basketgener. Pappa Rashid Kermory spelade för Norrköping och Solna. Det stämmer, det stämmer. Din gamla klubb? Ja, det stämmer. Min gamla moderklubb. Mm. Som sagt, 16 år, 1,92 lång. En supertalang. Kul att han får lite erfarenhet från finalbasket. Larrier lämnar till Skiberg. Skiberg inte flagg. Flagg mot Kermory som plockar upp en foul. William uppfattar snabbt att han har ett underläge under korgarna och foular. Så att Norrköping får bollen på sidan istället. Skiberg tittar vad som händer under korgen. Han får bollen till
Larrier som skjuter en sån där tuff trea igen, missar den, men Camry tar det turen. Ja, så när får han i den, lite tuff skott, bra försvar av Tim Schyberg. Larrier vänder bort Karametovic. Och på straffkast. Foul på Karametovic är det som får den foulen. Larrier har ju uppvisat sin hela arsenal den här matchen. Både skott utifrån och tar inte korgen samt postspel. Södertälje fortsätter att lufta bänken. Martin Rosado kommer in. Spanjoren. Terry Larrier, 22 poäng. David Jolinder, nummer 7, kommer in för Norrköping. Berkelund. Berkelund mot Hampus Olin lämnar till Camry. Rosado sätter en screen. Camry letar, försöker hitta Rosado. Tuff passning. Schyberg läste den. Stegfel. Schyberg letade efter Tyler Flack, såg att den passningen inte fanns. Tog ett extra steg och ja, inser att han gjorde ett litet misstag där. Men vad gör det? Det är 22 poängs ledning med under 2 minuter kvar. Berkelund, Camry, Rosado. Foul på Vincent Taylor. Nummer 21 kommer in också för Norrköping, Hugo Bergström. Byter med Tim Schyberg. Trevin Parks skjuter straffkast. Där ser ni Hugo Bergström. Hugo Bergström som är son till svenska basketlegenden David Bergström. Vincent Taylor, passning till Jolinder som drar i en trepoängare. Vi ser Norrköpings bänk upp på benen där. Alltid kul när det är spelarna som kanske inte får lika mycket speltid gör poäng. Karametovic lägger upp den, planka i. Snyggt avslutning av Adam Karametovic. Bergström. Black försökte med en trea. Istället är det Parks som tar returen. Camry och Vincent Taylor. Karametovic får lite turligt bollen direkt i händerna. Tyler Flack gjorde illa sig i den situationen. Han haltar av banan just nu. Ser ni där i bild? Haltar, tog sig åt knät. Någonting hände med Tyler Flack. Hugo Bergström missar. Tufft uppvaktad. Camry tar returen, spelar över den till Parks. Camry tar en trea, missar den, returen plockar Lukas Lind, nummer 6 i Norrköping, ner. Bergström, halvminuten kvar, offensiv foul. Offensiv foul nummer 7, David. David Jolinder är det som åker på den offensiva foulen. Och Norrköping med bara bänkspelare på banan just nu. Parks, Camry, Rosado sätter en screen, rullar istället ut till Berkelund. Samuel Berkelund.
Bergström missar returen, plockar Rosado ner. Och där avslutar vi den. Ja, så var det. Och så blev det. Lite avslaget där mot slutet när Norrköping redan var säker på den här segern. 85-69. Och det var ju inte den där förändringen. De var på gång där en liten stund när Martin Palmblad kom igång med skyttet. Men sen är det frågan hur det var med orken och matchen mot Jämtland. Den sista avgörande sitter lite i benen. Ja, frågan är om det är det som spelade in idag. Vi vet att Södertälje hade match bara för några dagar sedan samt en längre semifinalserie tillsammans med att de faktiskt har en mindre rotation i laget. Och det kan ju ha spelat en roll idag. Återstår att se sen vidare fram i finalserien. Det var ju som Mikko Rippanen sa också. Bägge lagen har ju tagit segrar på bortaplan i grundserien. Och det var någonting de hade pratat om. Och det innebär ju också att man vet. Vi har vunnit där förr. Det är ingen stort hinder. Man känner att liksom, vi har det här kanske. Din analys av den här matchen då? Den första SM-finalserien. Ja, jag tror inte vi ska tänka allt för mycket på att det blev en stor poängskillnad. Det är som med alla andra slutspelserier. Det är 1-0 i matcher och det vet Södertälje om. Det är bara att ta nya tag, analysera den här matchen, se vad man kan göra bättre till nästa match och gå vidare. Ja, vi ska höra, är det bara så man gör, Martin Palmblad? Man slänger den här matchen och går vidare till nästa. Hur tänker du just nu? Nej, men det är exakt så som Säkern säger. Man har inte så mycket tid att vara ledsen och deppa, utan vi får kolla på den här matchen, göra en analys vad som gick fel. Rent spontant så känns det som att vi inte var redo att spela och vi slappnade av helt enkelt. Och de är unga och hungriga och vi var trötta. Vi såg trötta ut. Ja, bra analys var precis det jag tänkte, för att det var ju taktiken också från Mikko Rippen att han rullar väldigt mycket runt på spelarna hela tiden för att hålla ett högt tempo. Och ni fick ju 7 matcher, en tuff serie mot Jämtland. Hur mycket sitter det kvar, tror du? Jag ska formulera om det där. Vi låter oss själva vara trötta. Jag har varit trött i 2 månader nu, men det spelar ingen roll, utan man måste få benen att rulla ändå. Och så fort man tillåter sig själv att vara trött, då straffas det. Men det finns många sätt att kunna pusha igenom det där. Och jag vet att alla i laget kan göra det, även jag. Så att, det spelar ingen roll om man är trött eller inte, utan det är säkert Norrköping också. De har en tuff serie mot Nässjö, så att, det är ingen ursäkt. Du kom igång väldigt bra där i andra halvleken också, började gå på korgen, satte några treer. Det kändes som ni hade momentum där en stund. Hur upplevde just du det där då? Absolut, vi fick lite momentum. Samtidigt måste man uppehålla det också. Och så fort vi missar ett skott så straffar de oss och då är det plötsligt 15 poäng igen. Så att vi kan inte gräva den här graven och liksom förvänta att vi ska komma tillbaka, utan första kvarten, jag vet inte, de ledde med 15 poäng där. Det är lite där vi torskar matchen också, så att vi får se, vi får kolla. Det är ju lite det här med runs, man får liksom flytet lite grann från och till. Om man tittar på Felix Terens, missar sina 3 första treer, satte de 4 nästa. Hur viktigt är det att man tar vara på de här runsen man får? Nej, men det är viktigt, och sen så är det också viktigt att man vet sin roll. Att när man får skottet så tar man det, oavsett om man har missat 4 eller om man har satt 4. Utan ens roll är ens roll, och när man får de skott man ska ta så tar man dem, och det gjorde Felix. Så att vi kan aldrig slappna av på någon spelare, även fast de är 0-4. Om de är skyttar så är de. Vi får steppa upp. Match på måndag igen, hur går tankarna inför den då? Nej, nu är det hem, sova, gå upp, kolla på matchen, träna och sen så är det match. Och vi får komma ut. Vi har inte vunnit mot dem på hemmaplan och vi har inte förlorat mot dem på bortaplan. Det är lite tvärtom mot Jämtlandsserien, så att Så det blir intressant. Vi måste ta en här på hemmaplan och sen så knipa en där borta direkt. Så att, det är så det går till. Toppen Martin, tack för att du stannade till och hem och ladda. Yes, tack. Martin Palmblad alltså har ju varit med för 4 SM-guld har han och blev ju MVP 2019 när Södertälje senast vann då emot Borås. Och han har ju varit med för, vet vad som krävs, och den här matchen... Ja, som sa. Titta på och analysera, släng, gå vidare och gör sig redo inför nästa drabbning. Och Särkan, vad säger du om Martins tankar? Ja, men alltså det är som så många andra spelare i Södertälje. De har varit med för, de vet vad som gäller. Det är gå hem och vila, fokusera på nästa match, titta på
på det som behöver tittas på inför nästa match och sen bara ta nya tag. Och jag är helt säker på att Södertälje kommer att komma tillbaka som ett helt nytt lag nästa match. Ja, Ludvig Dignes, coach i Södertälje, yes. Kommer ni att komma tillbaka som ett helt nytt lag i SM-final nummer 2? Nej, men det som Särkan sa, det är viktigt att vi analyserar det här och gör en bättre insats. För idag räcker det inte, Norrköping var bättre än oss. Vi får inte stopp på dem i defensiven, de skjuter för mycket bra skott utifrån och det måste vi ta tag i till andra matchen, så enkelt är det. Vad behöver ni göra? Ja, vi måste kolla på video först och främst och se vad vi kan göra bättre. Det är svårt så här precis tätt inpå att säga precis. Det som jag vet om man tittar på trepoängsskyttet, vi låter dem skjuta för många bra trepoängsskytte idag, så att vi måste ta bort det till nästa match. Sen är det ju tempot. Det är som sagt, Mikko Rippinen väljer att rotera på väldigt många spelare så att han kan hålla ett högt tempo. Hur mycket straffar det er idag, tycker du? Nej, det är vi som straffar oss själva där ute. Vi gör inte rätt saker i defensiven och lite sånt där. De gör ett bra jobb. Vi behöver inte prata om dem. De gör ett fantastiskt jobb. Vi måste tänka på oss. Och det måste vi göra till nästa match och ta hand om de här små grejerna i försvaret. Trepoängsskyttet och sen hitta lite vinklar offensivt också för att hjälpa oss. Martin Palmblad pratar om att vi låter oss själva bli trötta. Hur ska du bemöta det? Ja, det får du nog stå för, Martin. Jag vet inte vad han menade. Jag får fråga honom sen vad han menar, men det vet jag inte. Jag ser ingen tendens att vi skulle vara trötta. Det är final, då måste man bara bita upp och köra. Än så länge är det ingen som har vunnit på hemmaplan i era möten. Nej, det är kanske lite konstigt, men vi måste göra det nu igen. Vi måste vinna nu om 2 dagar här, så enkelt är det. Vi måste skydda vår hemmaplan här. Den är viktig för oss. Toppen, tack ska du ha, Ludvig Degenäs, coach i Södertälje. Och det är där med att försvara hemmaplan, det är viktigt. Det är otroligt viktigt. 0-2 och har förlorat båda matcherna på hemmaplan. Då ligger man i ett stort underläge och det blir en stor uppförsbacke för Södertälje. Så det blir en väldigt viktig match för Södertälje nu nästa match. Sen är det frågan hur Norrköping tänker. De har ju då vunnit 3 matcher, alla matcher den här säsongen, mot Södertälje på bortaplan. Ja, Norrköping har ett stort momentum nu och ett stort självförtroende av att spela här i Täljehallen. Norrköping vet ju lika så också att vinner de nästa match så har de en nedförsbacke till skillnad från Södertälje och ett stort övertag. Ja, vad är det då, Adam Ramstedt? Vad är det som gör att ni vinner idag? Framförallt, tycker du? Nej, men jag tycker vi håller bra tempo idag, vilket vi har visat hela säsongen och det är så vi vill spela. Vi tog verkligen tillvara på den extra dagen vi fick gentemot Södertälje i och med att vi avslutade vår serie tidigare. Så nej, men vi känner oss fräscha. Vår plan är att komma ut och springa. Vi är unga och friska, så det är det vi vill göra. Det kändes som ni hade väldigt många hot, framförallt sen i andra halvlek när Fredrik Terens började att sätta 3-0 och det var väldigt mycket. Larry satte 3-0 och det öppnade upp golvet väldigt mycket. Oh ja. Nej, men det är så vi vill spela också. Det är så vi tränar. Vi letar dem. Det är två av våra bästa skyttar, så det är ett vapen vi vill använda i serien ut. Finns det någonting som ni kan förbättra, tycker du? Ja, det är såklart. Den defensiva returtagningen. Nu har inte jag sett på statistiken, men de har alldeles för många offensiva returer gentemot vad vi vill att de ska ha. Så jag tycker där kan vi absolut förbättra oss. Och sen, jag menar, ingen match kan vara helt perfekt. Det finns många grejer hit och dit som vi kommer kolla på imorgon. Och så kommer vi försöka justera det helt enkelt. Du, det blir ju väldigt mycket byten när ni byter så mycket spelare och rullar runt. Känns det, vad ska man säga, inspirerande, eller känns det som att man vill vara kvar och spela lite längre när man väl är inne då? Så i ditt fall, tänkte jag. Nej, men vi litar på att coachen vet bäst och det såg vi att rulla runt. Det ser bara som en fördel att folk kommer in fräscha på bänken hela tiden. Jag tycker inte det är inte så pass att någon är så pass het att vi gör ett misstag och byter ut en person, utan vi är alltid fräscha folk och kan rotera på många, så det är bara en fördel, tycker jag. Hur går tankarna nu då? Nu är det måndag som gäller nästa gång och det här också. Ni har ju inte förlorat här den här säsongen, alltså i Täljehallen. Nej, vi ska försöka fortsätta på den streaken. Det vill jag verkligen se. Men vi kan inte slappna av det, även om vi vinner ganska med bekväma marginaler idag, så kan vi absolut inte slappna av. Det är bara en match av potentiella 7 kvar, så vi måste bara hålla fokus och komma ut tufft igen nästa match. Toppen, Adam Ramstedt. Tack så mycket och grattis till seger i den första SM-finalserien. Tack så mycket. Tack.
Där ser vi Ramstedt, en kraftfull bidragande orsak både i anfall och försvar i denna matchen som då Norrköping vinner ganska enkelt till slut med 85-69. Och det är som sagt, Norrköping vet inte hur det är att förlora på bortaplan den här säsongen i Täljehallen. Ja, Tim Skyberg, vad säger du? Ni vet inte hur det är att förlora Täljehallen den här säsongen. Nej, men vi håller vår gameplan väldigt bra och lyssnar på det Mikko säger och försöker verkligen göra det han säger. Och idag gick vi ut segrande. Så. Vad är det som avgör, tycker du? Vi sätter väldigt tuffa skott. Jag tror vi hade 17 och någonting på treorna. Och sen, de får inte göra lika lätta poäng som vi gör i anfall, så... Jag tror det är det som avgör det hela. Hur stort självförtroende har ni som lag just nu? Jätte. Mikko och alla i staben pushar oss och tror på oss väldigt mycket. Och vi måste hålla ihop som en grupp och fortsätta med det. Du, ni spelar ju med väldigt högt tempo. Jag ställde samma fråga till Adam Ramstedt. Det blir ju mycket byten. Känner du att man hinner komma in i matchen innan det är dags att byta igen? Nej, men man måste bara vara redo hela tiden. Det kan bli något byte så måste man bara spela 30 sekunder. Men vi fortsätter kämpa på det vi gör och hålla högt tempo och få fler possessions i offense. Tim, känner dig Serkan. Du hade ju lite fallproblem idag och du kom ju lite ur fas också när du fick komma in och ut hela tiden. Hur påverkade det dig idag, tyckte du? Så självklart är det jobbigt att bli sittande och inte kunna hjälpa på planen. Men jag tycker vårt lag gjorde det sjukt bra och koncentrerade oss på det vi gjorde. Men jag har haft fallproblem i många år, så man får bara keep it cool. Och när nästa possession kommer, spela lite bättre och försöka akta sig för domarna. Utifrån när du analyserar och tänker på den här matchen nu, då, vilka förändringar vill du se att ni gör till nästa match? Ta bort våra dåliga turnovers. Jag tror vi hade några dåliga turnovers som gör att de får 19 poäng framåt. Annars tycker jag att vi gör det väldigt bra. Vi skjuter bollen och springer väldigt bra. Så jag turnoversna. Toppen Tim Skyberg. Grattis till seger i den första av 7 SM-finaler. Och vi tittar här. Det är Dino Pita som haltar lite. Och det blir tungt avbräck det där, Särkan, om Pita blir skadad. Ja, det där ser inte så bra ut just nu i bild. Och han har inte så många dagar på sig att återhämta. Så vi får hoppas att de löser någon typ av rehabilitering där. Så han kommer tillbaka i form till nästa match. Vi har inte många sekunder kvar, där såg ni statistiken och där ser ni vad som vi sänder mer i SVT när det gäller sportmässigt. Och ni ser det mycket hockey-VM och rally. Men med det så säger vi tack och hej från Täljehallen. Södertälje förlorade den första med 69-85. Norrköping är i förarsätet. Tack så mycket.
Yeah.